Idag är det FN:s världsvattendag och som så många som 844 miljoner människor runt om i världen har inte tillgång till rent vatten, där konstaterar organisationen WaterAid. Och det här får stora konsekvenser, det berättar vår korrespondent Samir Abouaid. Han är på plats i Mosambik. Vattnet luktar illa, smakar illa och gör barnen sjuka. Men de har inget att välja på. Floden är den enda vattenkälla som finns i den här delen av norra Mosambik. Runt omkring här så bor ungefär 150 familjer i flera småbyar. Men trots det så har de ingen brunn. Istället så måste de komma till den här floden, till det här smutsiga vattnet. Enligt en ny rapport från organisationen WaterAid så saknar så många som 844 miljoner människor i världen tillgång till vatten. Och Samir Abouaid är nu med oss från Maputo som är huvudstad i Mosambik. Samir, vad beror främst bristen på rent vatten i Mosambik på? Ja, det här är ett av världens fattigaste länder, så att det har nog framförallt att göra med fattigdom. För runt om i de norra delarna av landet där jag reste runt så finns det vatten i marken, men det finns inga brunnar. Myndigheter och andra har inte råd att borra brunnar till människor. Så istället då tvingas de ofta gå väldigt långt till floder, vattendrag, diken och så, och samla vatten och hämta vatten. Och det vattnet då, det här smutsiga vattnet som är ofta fullt av bakterier, det dricker de, lagar mat, tvättar, diskar, allting gör de med det här livsviktiga vattnet då. Så att just här då handlar det om fattigdom, och det är framförallt i Afrika och Asien som det är stor brist på rent vatten. Men sen finns det andra platser också som har drabbats av torka, och därför finns det ingen vatten. Illa är det förstås. Hur påverkar det här människors liv? Ja, väldigt, väldigt svårt så förstås då, speciellt barnen. Jag träffade många undernärda barn, för när de dricker det här smutsiga vattnet då, så blir de sjuka, får diarré, uttorkade. Och sen så är det svårt att tillfriskna eftersom då, det här är det enda vattnet som de har. Och sen en annan viktig aspekt på det här är att det drabbar framförallt flickor som är de som hämtar vatten. Och då när de ska gå då flera kilometer ett par gånger om dagen, då missar de skolan och får ingen utbildning. En del hoppar sen av skolan och så att speciellt då barn och speciellt flickor är särskilt utsatta.